4114 eller 4109. Är det sant, sirer, att en rektangel är en parallelogram? Motivera ditt svar. Så när har jag gått igenom definitionen för en parallelogram, skulle vara sidorna ska vara parallella. Så den sida ska vara parallell med den. Och den sida ska vara parallell med den där sida. Ska vi titta om den också med rektangel. Så den sida är parallell med den. Och den sida är parallell med den. Så svaret är ja. Men så är det som är problem. Alla rektanglar är parallelogram. Så alla rektanglar är parallelogram, men inte tvärtom, om man säger så. Det betyder att inte alla parallelogram är rektanglar. Mm?